Hitta din sovvän. Känn värmen från din hud. Vara hjälp mig svar. Men jag vågar inte räcka dig nu. Jag skulle ge dig allt du pekar på. Men bara när du inte hör vågar jag säga så. Jag kan inte ens gå utan din luft i mina lungor. Jag kan inte ens gå om du inte ser på och genom skinnet grå. Blir jag utan dina andetag.